gärna bra för förening. Och sitter man med varandra, välkomna hit också. Tack! Isn't that awesome? LAN party excitement swap. I am too awkward to talk, so here's a bunch of clips of a hard drive speaker thing. Och jag vill hälsa datorklubben som är... Ja, här ser en 30-del, det borde bli ett röte. Det är så kul när man har byggt någonting och ser man så himla nöjd efteråt. Åh, oh, så där blir det festival att kolla på. Det var en sak. Nu filmar jag dig när du går med det här. Yeah. Så får du vara så här. Man kan hålla i den liksom, när man startar. Helst inte finna jag fick på fyran. Nej, det är inte så.